Roland Eklund ringde till dig dagen innan han högst till döds med din kniv. Var var du när han mördades? Men varför söker du jobb här då om du ska sluta? Jag har ju anmält en kollega till interna. Hur har du med alkoholen? Jag är inte full nu. Du måste ju skämta. Har du anställt oss båda två? Alla har gått vidare. Han kommer inte tillbaka. Din bror sköt i skallarna. Tog nej, det gjorde han inte alls. Vilken nu känns det då? Du jobbar med Björn Stenius. Yes. Det är en jävla idiot. Jag är glad att det finns poliser som din ex-man. Är du? Ett rättssystem som inte tål att granskas. Det är inget rättssystem överhuvudtaget. Du slutar rota i min mordutredning. Så går du ut i media och berättar som det att de har fått det de bakfot. Claes Löfven ljuger. Vad ser jag mördaren, Claes Löfven? Mm. Temo Björkman, han jobbade med Löfven-morden och han höll i varenda förhör. Tycker ändå det skulle vara skönt om du och din grupp kunde kolla igenom de där gamla utredningarna. Se om ni hittar något, ska du förklara den lappen? Hit mig. Se till att få det gjort bara. Det handlar om rättvisa. En jävla konspiration!